Har inte någon smoke. Okej, okay, never mind. Snyggt, död mitt. Jag går benen. Ingen movement på B, så han sitter säkert coils eller sight någonstans. Måste gå in där alltså. Ingen CT. Snyggt. Nice. Kom med banan. Spelar med dig banan. Ja. Jag står han bara. Djur är topp igen. Han måste komma och CT. Ramme. Bra grabbar. Mycket bra. Varför satt han fontän? Alltså jag blir nästan...